kommer det sig att du söker till Miss Universe? Ja, jag har fan vad jag ska göra när jag går ut av det vanliga. Så det blir jag testa kvinna. Du ångrar inte dig? Nej, absolut inte. Det är en jättelig upplevelse. Du har varit och förberett sig hela morgonen här inför detta? Det har varit väldigt stressigt, men jag är nervös. Men det känns jättebra när man väl är här. Vad kul. Ge en applåd till Janna. Sista tjejen som kommer att bära kläder från Bär och Moda är Emily Jönsson. Hur tycker du tävlingen har varit än så länge? Det har varit bra tycker jag. Jag blev lite spontant inblandad i den igår kväll. Men det känns bra. Men du skulle vilja fortsätta ända till Sverigefinalen? Absolut, jag vill representera Skåne. Och du vill vinna Sverigefinalen också eller? Jag hoppas det är bra. Det låter bra. Ge en applåd för Emily. Då sätter vi igång med andra gruppen. De kommer bära kläder från Gina Tricot. Och först ute har vi Sabina Ljungdell. Och gå inför många människor här idag. Det är jättenormalt först, men när jag väl kommer upp så är det ingen fara. Det är någonting du tycker är jättekul. Ja, det är en kick och det är jättekul. Så du skulle göra om det en gång till? Absolut, absolut. Det är väl tur det, vi har några ingångar kvar. Ge en applåd till Sabina. Nästa tjej ut är Regin Samat. Jag dansar för det mesta och jobbar. Och det är min familj och vänner. Vad jobbar du med? Som vårdare. Är det någonting du tycker är kul? Jätteroligt. Jag tycker om att arbeta med människor. Det är ju bra nu till Miss Universe. Då måste man vara omtänksam och bry sig om omvärlden. Och det är du bra på? Ja, absolut. Låter bra. Ge en applåd till Regin. Sist ut, med kläder från Gina Tricot, är Sandra Wall. Representera Sverige i Miss Universum 2010. Eftersom varje gång jag gör och väljer för att göra någonting så kommer jag att ta i mig allt och göra allt vad jag kan, det bästa jag kan. Är du tävlingsinriktad? Absolut. Gör allt för att vinna? Absolut. Nästan allt i alla fall. Ja, nästan allt. Det är bra. Ge en applåd till Sandra. Då så, då börjar vi vara tredje grupp. Den här gruppen har kläder från Puls. Och först ut där har vi Felicia Jönsson. Vad brukar du
gör om dagarna? Just nu är jag väldigt mycket hemma, för jag har en liten valp där hemma, så hon behöver ganska mycket uppmärksamhet. Och vad heter din valp? Kristall. Oj, oj, oj. Brukar du gå ut och motionera med henne, så att säga? Ja då, absolut. Det blir långa rundar. Du gillar att hålla igång? Ja då. Det låter bra. Ge en applåd till Felicia. Sen har vi Madeleine Reibert. Det känns att gå modevisning inför så här många personer. Spännande, roligt. Någonting du skulle vilja göra om? Nej, faktiskt inte. Inte? Att gå modevisning? Jag kunde mena det här. Nej, det blir ju några ingångar till, så då hoppas jag vill göra det igen. Det är bra. Vad gör du annars på dagarna? Jag brukar sporta och kompisa och resa mycket. Är det något ställe som du gillat absolut mycket? Något ställe du har varit på som du gillar det? London och New York. Jag vill gå. Det låter jättekul. Ge en applåd till Madeleine Reigert. Sist ut idag har vi Helena Lindfors. Miss Universe. Ja, för jag tror att jag är en bra representant för Sverige. Jag tror att jag har de rätta egenskaperna. Ja. Och vad är de rätta egenskaperna enligt dig? Ja, man ska värna om varandra. Och ja, jag är väldigt intresserad av vad som händer här i Sverige och så. Ja. Ja. Låter bra. Ge en applåd till Helena. Då vet ni vad ni ska handla om. Ni vill se lika tjusiga ut som våra deltagare här idag. Det är bara springa här. Det var ju löning igår, så passa på medan pengarna finns kvar. Nu ska vi starta en annan omgång till. Och vi börjar igen med första gruppen, som även nu har kläder från Vero Moda. Och först ut där är Daniela Bonsjö. Emily Jönsson.